Stenindustrin i östra delen av Kumla socken, i det som nu kallas hällabrottet, har gamla anor. Troligen är Örebro slott och Nikolajkyrkan i Örebro till en del byggt av sten därifrån. Under senare delen av 1800-talet var det en viss högkonjunktur och av stenhuggerierna är Yxhultsbolaget äldst. Men även andra mindre bolag bildades, bland dessa Röseholms Mekaniska Stenhuggeri som grundades av Carl Gustav Österberg. Carl Gustav, som hade börjat sin bana på Yxhults stenhuggeri gifte sig 21 år gammal med Hulda Karlsson som precis som han var född i Hjortsberga. De bosatte sig i en liten röd stuga som stod på Yxhultsbolagets mark, och fick där fyra barn. Carl Gustav Österberg tröttnade så småningom på att jobba för andra och startade 1890 sitt eget företag. Han inköpte mark på Röseholm för brytning av sten och gav företaget namn efter platsen. Till en början gjorde Österberg legoarbeten åt Yxhultsbolaget, men tog så småningom egna arbeten och företaget växte. När det var som störst sysselsatte verksamheten ett tjugotal arbetare och man hade leveranser över hela landet. Förutom ett antal kyrkor är även lasarettet i Sundsvall, Sundby sjukhus i Strängnes, och teatern liksom centralstationen i Eskilstuna uppförda med sten från Röseholms mekaniska stenhuggeri. När sönerna växte upp var det naturligt att även de skulle engagera sig i rörelsen. En av sönerna, Reinhold blev företaget trogen fram tills att rörelsen lades ner i slutet av 1950-talet. Han var så sent som på 1950-talet med om att bearbeta sten för leverans till Sofia kyrka i Stockholm. Det var dock yngste sonen Einar som kom att leda företaget fram till sin död 1949. Den kanske pampigaste byggnaden i brottet, Röseholm byggdes av Carl Gustav Österberg. På bilden här ser vi delar av familjen Österberg, och är troligen tagen på 1920-talet. Huset revs på 1960-talet.